finalen. En pokal till. Årets juniormästare, NGK Master 2011. Han kör för en postbil, Kevin! Kan inte dra mig snabbt. Och kommer två färska sidor där också. En liten punkt tillsammans med kylt motorbort som har gått in och sponsrat med dem. På andra platsen bland juniorerna, han kör före sin kvarboga, Erik Blekur! På tredje platsen från Söderhamn, Joakim Jonsson! På fjärde platsen, Marcus Paulsson Östmark! På femte platsen, Robin Jonsson Rasbo! Och på sjätte platsen, Johan Larsson Koratzen! Ja, det är det ena uteslutet till andra. Det är så här de ser ut, den nya generationen motorsportstjärnor. De ska